Vi är inne på Erikshjälpen. Jag filmade jag lite annorlunda än vad jag gjorde från dagen före. Det verkar lite hoppigt är det för att jag pausar emellanåt så jag kan titta samtidigt. De där två var i vägen hela tiden i början. Tittat inte så mycket på glas och porslin för det är ju så svårt att frakta. Så att det blev ingenting av. Lite pepparkaksformar. Det där, är det någon som vet vad det där ska likna? Jag kan inte komma på vad det kan vara för någonting. Det där är felställt. Jag tror jag såg fler borta vid muggarna. Det var ganska repig. Annars var det bra pris och allting. Sen kommer man in till tidningar. Både för barn och vuxna. Och sen var det en väldigt massa böcker. Och skivor. Jag hittar ingen bok här inne. Så vi är tillbaka på hus i rad efter koll på böckerna. Kollar alltid på burkar. Men jag har mer burkar än jag behöver egentligen. Mycket ljuslyktor. Det är ju alltid lite på trä och sånt där. För man kan hitta någonting man kan göra om. Det var lite smide. Mycket här. Luffar smide eller vad sjutton det heter. Så har vi metallotter. Det var bra grejer med för sy och stickning. Det var de en hel del faktiskt.
Det var lite tygbitar. Och så var det stora rullar. De hade till och med ett lekland. Det var väldigt uppskattat, märkte jag. Det var många barn som ville vara där. Lite möbler och sånt. Det är inget som jag tittar på precis. Så var det hemtextil med täcken och omgott och påslakan och gardiner och allting. Så en kudde som var väldigt fin, men jag tyckte det var för högt pris. Jag ser en fler möbler de har till tavlor och klockor och sånt där. Lampor. Elektronik. Här har vi barnavdelningen. Jag hittar ingenting här heller. Herravdelningen. Så har lite sportavdelningar också. Här är ungdomskläder. Här är damkläderna då. De hade till och med en bröllopsavdelning med ett antal brudklänningar. Kliv vi in på myrorna. Jag hittar inte så himla mycket precis. Butiken var lite smårörig faktiskt. De hade en del för att göra egna smycken också. Det är så lätt att kolla på kläder när man har kameran i handen, men man har en hel del kläder. Där lyfter jag upp en tallbox som innehåller Transformers. Jag la tillbaka den, annars var det bra pris. Jag tror det bara var första filmen. Lite nattkläder. Så vi är inne på herravdelningen.
Man hade faktiskt ganska mycket herrkläder. Och den där vagnen med kundkorgarna snubblar jag över. Flera gånger. Det var inte bra placerat. Jag pratade med kassörskan här inne och vi kom överens om att de som ritade Jönköping måste ha varit höga eller någonting med tanke på att den är inte är byggd på ett sätt som är förståeligt. Den är så rörig. Här hittar jag brickan. Det här är dock då på övervåningen. En väldigt smal trappa. Det fanns hiss också. Här uppe var det mycket, lite husgeråd, lite krukor. Där i låg det kulor, där spelkulor. Pocketböcker. Här är gardiner och lite kutt. Och filtar. Det var många fläktar som var igång. De hade väldigt, väldigt mycket böcker. Jag hade några tavlor. Men på den här sidan är det bara. Ja, längst in är pussel och några DVD:er och sånt där. Det var någon mindre TP som inte jag har sett. Och så har vi ännu fler böcker. Titta lite efter hobbyböcker, men det fanns inte så mycket att välja på. Lite lexikon. Sen är det barnböcker. Börjar väl lite ungdomsböcker och sen blir det, tror det är deckare eller någonting då. Och lite barnböcker igen. Jag har väldigt många böcker i samma, så de har säkert fått in något parti som kommer från någon bokhandel eller något sånt där. Lite teknik. Ljudböcker.
Alltså ingenting man fastnar för. Pocketböcker fanns lite överallt. Hittar inget speciellt så här. Jag sa glas och porslin är ingen idé att köpa när man tror. Jag älskar såna här ljuslyktor. Men jag har för mycket ljuslyktor. Lite metall, kokböcker var det här. Den här alfabetskrukan var lite häftig. Det här måste vara en spegel för typ 70- eller 80-talet. Och här hittar jag böckerna till de CD-skivorna jag köpte på Rematch. Och jag hade tur att jag hittade både O och W. Så vi är nere på undervåningen igen. Och här är ju massvis med damkläder. Jag hittar ingenting här heller. Det borde stå mer. Vissa skriver ju faktiskt storlek 44 uppåt eller stor storlek eller något sånt där. Men här fanns inget sånt. Lite suddigt. Dag 3, sista dagen. Jag skulle ha gjort en haul igår på det som jag hade köpt, men nej, jag orkar inte. Så slut i fötterna. Eftersom mina iläggssulor som jag hade köpt för att fötterna skulle ha det mer bekvämt, ville inte ligga still. De har vek sig under fötterna, så det gjorde ont, så jag var tvungen att ta bort dem. Det gjorde att jag fick så himla ont i fötterna. Och vädret var uruselt. Det var regn, sol. Men i alla fall igår dagen så bestämde jag mig för att ta bussen. För att de två största secondhandlarna ligger en bra bit utanför stan. Då blev det ta ett dygnskort för 80 kronor. Vilket är mycket billigare för en enkel resa kostar 40 kronor. Så jag fattar inte hur de har prisat på sin länstrafik. Men för 80 kronor skulle jag läsa hur mycket du vill under ett dygn. Så det gjorde jag. Fast den här halvan kommer att vara tvärtom mot vad jag åkte. För att jag orkar inte hålla på och rota fram. Och lägga allt separat. Förlåt. Klockan är strax 6 på morgonen. Jag har inte frukost för klockan 8. Så det är lika bra att försöka fixa lite av videon.
Den här secondhanden som jag visar först är PMU, men jag filmade inte där inne. För att jag inte orkar helt enkelt, och det var inte mycket att filma i alla fall. Jag hittar inte så mycket, jag hittar lite tyg bara. Den här är 1 meter, 10 spänn. Den här biten kostade 5. Det stod inget mått på den. Och samma med den här. Troligtvis kommer det bli kassa. Nu hittade jag det här vintertyget. Då bara att det kostar 10 kronor, så ingenting om mått eller någonting. Så där köpte jag just för att 10 kronor för den här, så var det värt det. Så besöket innan var på Myrorna. Då hittar jag den här brickan för 25 kronor. Sen komiskt nog. Så hittar jag böckerna. Det är CD-skivorna som jag hittade i förrgår. Rätt komiskt faktiskt, som kostar 10 kronor styck. Sen resten var från Eriks hjälpare. Och så var det mycket, det mest tyg, utom den här. Kostar 20 kronor. Jag tänkte göra om den. Men hur gör den så saker? Nej, jag ska göra om. Det är som den andra lilla lådan jag har hemma. Sen hittar jag så lite tyg. Det är lite avklippt. Och jag tror så är det någon ögonbott eller kuddfodral eller någonting som blivit avklippt. Den kostar 5 kronor. Jag ska ha några. Ja, jag hittade lite fler. Jag hittade 2 till och sådana. 5 kronor styck. Då tänkte jag eventuellt göra hårsnoddar av. Även den här biten då. Det är bra att göra hårsnoddar. Sitta lakan för 20 kronor. Den har en liten fläck här, men jag ska testa och sätta det här så att det går bort. Jag måste ändå packa ur väskan. Lägga i allting som jag hade med mig. De här låg separat, och jag tror de är tänkta egentligen till matraser. Men jag har köpt dem för. Så det kostar 10. Väldigt neutral ljusblå färg. Så jag hittade den här för 10. Tänkte att det blir jättebra när jag ska göra bladen till mina tygrosor. Så hittade jag den här lilla tygbiten.
10 kronor. Här ser vi vita på så också 10 kronor. Sen har vi ett lakan till för 10 kronor. Så det är vad jag hittade igår. Och som sagt, det här är den rörigaste stan jag har varit med om. Jag pratade med hon som stod i kassan i Myrorna. Då sa hon att hon fattar inte det heller. För det finns ju inget riktigt centrum. Hon inte åker till. Så hon säger Jönköpings östra centrum. Men det är ingen galleri eller någonting. Utan det är bara öppen gata. Så det är väl närmaste centrum man kan komma. Men den är ju galet placerad. Det är ju inte centrum. Och det så. Och jag tänkte att det står östra centrum. Men jag har inte sett någonstans att det står västra centrum. För att parkeringarna en bra bit därifrån heter Östra torget. Men och vädret igår var ju hemskt. Men efter jag hade gått till alla second hand så gick jag vidare i östra centrum. Kommer tillbaka till hotellet och klockan är bara 2. Och detta, jag vill inte sitta kvar på hotellet. Så tänkte jag, jag har busskort fortfarande så jag åker ut till A6. Så hon säger ska vara så bra. Jag håller inte med. Men jag fyndade en klänning till mig och en klänning till Ottilia. Och ren. Min kostar 120 och hennes kostar 50. Så det var det jag hittade. Och sen hade jag tänkt att ja, men jag tar väl våfflor till middag för det bjuder de på här på hotellet. Även om du får göra dem själv då, men jag kände det så att jag vill inte äta våfflor. Så tänkte jag, ja, nu går jag över till Subway, eller först gick jag till Hemköp för att kolla. Och de hade inget som jag ville ha. Så det blev ingenting köpt där. Sen gick jag till Subway, men jag kände nej. Så gick jag ner till Pressbyrån och tänkte att jag kan köpa en korv. Men äldre så kände jag att jag vill inte äta någon korv. Jag är inte sugen på korv. Så då tog jag upp mobilen för att jag vet att det finns en ICA-butik. Inte långt ifrån vad jag trodde i alla fall. Det var inte jättelångt med mina trötta fötter så var kändes det långt. Så efter jag kom upp mot torget igen där mitt hotell ligger så mötte jag ett par. Och jag har ju GPSen framme för att jag ska hitta vart jag ska gå. Då säger gubben, hittar du några Pokémon? Jag spelar inte Pokémon Go.
Sen fick jag ju fram hur jag skulle gå. Och det kändes som en bra bit. Och på Ica då köpte jag på munkar en sån här förpackning med mackor som skurna som trekanter. Och sen köpte jag jordgubbar. Det var någon mer jag köpte. Ja, jag minns inte vad mer det var. Strunt samma. Men idag är det dags att åka hem. Det har varit intressant. Men jag skulle kunna tänka mig att komma hit bara över dagen i så fall. Men det är inte värt att stanna för det nätter. Absolut inte. Inför mig i alla fall. För andra så kanske har andra testat så kanske funkar bättre. Men för mig, nej. Så att vi säger tack för Jönköping. Så då är jag hem till Linköping igen. Så syns vi i nästa video. Hej då!